I en tidigare videogenomgång tittade vi på hur det går till när gaser löses i vatten. Vi ska nu också ta och titta på hur det går till när salter löses i vatten. Och det första jag vill att du faktiskt tar och skriver ner är den här formeln. När man skriver H2O som jag gör ovanför reaktionspilen på det här sättet betyder det att det sker just en upplösning. Den fasta natriumkloriden löses upp och bildar natriumjoner i vattenlösning och kloridjoner i vattenlösning. Hur ser det då ut i mycket hög förstoring när saltet löses upp? Vad är det som händer egentligen? Ja, först måste du komma ihåg att i natriumklorid, som är en jonförening, har vi ju inte några NaCl-molekyler eller liknande. Det formeln NaCl berättar för oss är att det finns lika många natriumjoner som kloridjoner och sen sitter de ihop i en sån här kristall. Nu ska du ta och skriva i dina anteckningar också saltkristallen löses i vatten. Men rita inte av det som kommer härnäst för nu blir det lite animeringar. Jag tar och ritar upp en liten saltkristall här till vänster med omväxlande natriumjoner och kloridjoner. Och sen sätter jag in lite vattenmolekyler här till höger också. Det som händer när saltkristallen löses är att vattenmolekylerna så att säga tar tag i jonerna. Först en natriumjon och sen en kloridjon och drar så att säga ut dem i lösningen. Lägg märke till hur vattenmolekylerna är orienterade kring de båda jonerna här. Vattenmolekylerna är ju dipoler med en positivt laddad ända och en negativt laddad ända. Därför lägger sig vattenmolekylerna med sin negativa ända, det vill säga syreatomen, mot den positivt laddade natriumjonen och med sin positiva ända, det vill säga vätatomerna, mot den negativt laddade kloridjonen. Det som bildas här är en bindning mellan joner och dipoler, alltså jon-dipol-bindningar. Nu ritar jag in två vattenmolekyler till som är på väg in mot saltkristallen och så är bilden klar för dig att rita av. Nu måste jag också förklara vad det är som händer rent kemiskt när saltet löses i vattnet. För det första, kom ihåg att för att man ska kunna bryta bindningar så måste man tillföra energi. Och det gäller förstås också jonbindningarna i saltkristallen. Energin kommer i det här fallet från rörelseenergin i vattnet. När saltet sedan löses i vattnet så uppstår det nya bindningar, nämligen jon-dipol-bindningar. Man säger att jonerna hydratiseras och då frigörs det energi eftersom det ju uppstår nya bindningar. Ofta är det så att den frigjorda energin är större än vad som krävs för att bryta jonbindningarna i saltet. Och därför kan saltet lösas i vatten. Det här kanske du redan vet från matlagning där hemma, men ju högre temperatur desto lättare är det att lösa ett salt. Det kan du se i det här diagrammet som jag nog inte tycker att du behöver rita av. Lösligheten för natriumklorid ökar i och för sig bara lite grann när vi går från 0 till 100 grader Celsius, men kolla på kaliumnitraten här. Vid 0 grader Celsius kan man lösa strax över 100 gram kaliumnitrat i en liter vatten. Men i 100-gradigt vatten kan man lösa nästan 2,5 kilo. Nu ska du skriva lite också. Rörelseenergin i vattnet är egentligen bara ett mått på hur hög temperatur vattnet har. Ju högre temperatur, desto högre energi har vattnet. Och ju högre energi vattenmolekylerna har, desto lättare blir det att lösa saltet. Det här skiljer sig alltså från gasers löslighet i vatten, där hög temperatur i vattnet istället gör att gasen faller ut.